Jävlar! Vad fan gör du? Inte. Jo. Jag tror du fick smällen av vattnet. Nej, jag fick en cykel. Jo, det stod cykeln. Ja, du fick cykeln på. Alltså, är det farligt? Nej, jag kan, men du kanske fick ett Jag tror inte du ska bada med mig. För de är far in och skjuter dig. Jo, Åh, fy fan! Titta på här det. in bara. Fy fan! Och så ring min farsa och be han kom. Ring han och be han kom! Vad fan? Mobilen! Men vad fan? Nej, fan. Vad klädde av dig? Hej. Alltså, jag känner ingenting. Allvarligt. Här in bara blod på magen. Din mobil. Kan jag få min tröja? Vänta, får jag filma? Nej. Jo, vi filmar ju redan. Oj, fan, vänta. Nej. Jag vill inte.